När du i din roll som ordförande i Fiber to the Home tittar ut över världen så att säga. Först, hur står sig Sverige i förhållande till andra och hur ser det ut med fiber egentligen? Det finns väldigt stora skillnader som bottnar sig på olika förutsättningar egentligen på olika marknader. Europa, om vi ska börja i det här perspektivet, står sig väl hyfsat bra. Vi ser ingen jättesnabb utveckling om vi tittar på hela Europa sammantaget. Men det finns ju spännande aspekter att jämföra här. Då tar vi Sverige som en sån aktör som verkligen står ut, är progressiv och ändå en mogen marknad. Så kan man jämföra det med den utvecklingen vi ser i vissa delar i Asien, ta Singapore etc. Där man väldigt mycket tittar på de höghastighetsdrivna näten idag. Vad vill kunderna ha för tjänster? Där man börjar prata gigabit-tjänsten är det som växer mest. I Sverige så har vi, tycker jag, de senaste åren rört oss mot en diskussion där fiber alena är den tekniken vi diskuterar. Det finns inga mixer, det finns inga hybrider egentligen. Utan vi pratar fiber till alla och den digitala agendan är väldigt tydlig. Och det ser vi ju också här nu då att de här tjänsterna börjar konsumeras på ett helt nytt sätt. Alltså man efterfrågar hög kapacitet upp och ner. Man vill ha den här symmetrin i sin tjänst och man vill vara uppkopplad hela tiden. Det ska vara transparens. Så här finns en tydlig faktor som driver på även andra länder i Europa. Man tittar på Sverige och vill följa efter. Många får studiebesök. Bara här för någon vecka sedan så hade vi Frankrike och de åkte runt och tittade i olika projekt och de träffade branschorganisationer. Vår regulator och så vidare för att ta till sig och förstå hur har vi lyckats att behålla den här aktiviteten och fokuset framåt. Vi har ändå hållit på en 10-15 år. Det är ingenting som vi uppfann igår utan det är en mognadsprocess. Och det är väldigt många som vill följa efter och jag tror att lyckas vi förmedla det budskapet så kommer vi se över hela Europa en större förändring. Trenden i Europa är väl snarare den att de östeuropeiska länderna går snabbare framåt. De utvecklas i en mycket raskare takt. Man tar inte interimslösningar och tillfälliga lösningar i infrastrukturer som man ser som lite grann förlegade eller inte som morgondagens infrastruktur. Och det tror jag också utmanar och sätter lite tryck på västeuropeiska och centraleuropeiska länder idag faktiskt. Så det är en spännande utveckling. Sen skulle ju jag själv vilja se ett snabbare steg framåt, en tydligare progress och ett commitment, framförallt från de tunga ekonomierna som Tyskland och England och Frankrike. Ser man, finns det andra skillnader? Jag upplevde för ett par år sedan att det svängde debatten i Sverige, att från att diskutera behöver man fiber till när kan jag få fiber, så att säga. Är inte andra länder där, eller är det blandat? Nej, man är inte där. Och det är det som är så spännande. Att jag möter ju ofta frågan att varför fiber när vi kan ha det här? Och ta bara England som exempel, som ändå är ett av de mest uppkopplade länderna. Där du har flest URL:er. Du vet, trafiken är så pass hög så att det är motsägelsefullt att höra från dem då att nej, men vi behöver inte mer än 2 megabit eller 3 megabit. Det ser inte ut så när du frågar slutkonsumenten. Och när jag pratar med beslutsfattare där så säger de, ja, men tittar vi på det så take-upen i fibernäten är bara 1% i England. Ja, men det beror ju på att det inte finns, va? Så att du har ju hönan och ägget också. Finns nätet där, som i Sverige eller Norden, då används det och det förbrukas och man ser möjligheterna. Kanske inte dag ett, det tar ju ett tag att sälja in det och få med sig kunderna och förstå vad man faktiskt har möjligheter till att göra. Tittar vi i England, Tyskland och Frankrike så finns ju inte de möjligheterna än. Man kan inte komma på chanserna, man kan inte se den här förnyelseprocessen leva vidare eftersom det inte är utspritt så på det sättet. Vad ser du någon skillnad om det händer olika saker om vem som äger näten? Ja, men det ser vi ju väldigt tydligt och inte bara här i Sverige utan i hela Europa. Alltså där vi har ett ägande som är baserat på en kommunal offentlig aktör, alltså ett samhällsengagemang där det också finns kanske skattemedel med i bilden, så har du ett otroligt tydligare driv. Alltså man vill nå fler. Man pratar om att det här är en inkluderande infrastruktur. På marknader där vi ser att det har varit ett monopol, en gammal struktur, så har du inte alls det tänket. Utan där börjar du med det de kallar cherry picking när du rullar ut nät. Alltså du plockar de russinen i kakan som du kan nå först. Du får högst penetration, du har bäst betalande kunder, du har en helt annan syn på din investering. Och vill vi då nå ut till flest för att kunna dra nytta av möjligheterna,
så tror jag absolut att ett samhällsperspektiv i det här måste med. Sen kan då det samhällsperspektivet komma in på olika sätt, antingen genom ett ägande eller ett engagemang. Men helt klart är det så att kommuner och offentliga institutioner har en möjlighet här att engagera sig. Och den möjligheten får man inte släppa, för då har du inte längre kontrollen heller. Vad rekommenderar ni att man som land eller aktör gör för att få bästa möjliga fibersituation? State of the art. Ja, eller vad så. Ja, nej, men det är en spännande fråga och det är otroligt lokalt betingat. Alltså, vad har man för förutsättningar, regleringar och vilka aktörer finns det där? Självklart så vill vi ju se en investering i fiberinfrastrukturen, men den ska ju inte ske på bekostnad av annat, utan man måste se fiber som en möjliggörare för andra infrastrukturer och andra tjänsteområden, andra politikområden att frodas och växas. Så det viktiga är att den som än investerar i det här måste tänka från början, vem är det jag bygger för, vem är det som jag har som avsändare så att säga, och vem är det jag bygger till. Viktigt tycker vi att har du skattefinansierad publik finansiering i din investering, så måste du också bygga till alla. Det ska vara öppet för alla att använda och ansluta sig till. Och bygga det här på bästa sätt är definitivt att ha en plan, en metodik från början och tänka helhet, inkluderande. Vi ser alldeles för många stängda nät som byggs enkom för en operatör eller för en satsning som är lokal, och det är inte hållbart i längden. Definitivt ska det finnas med inslag av tjänstenivå, men infrastrukturen och tjänsterna, det är helt separerade affärer. Där du tittar på infrastrukturen som sådan, den är lokal. Men tjänstenivån, den är global idag. Och du har olika förhållningssätt till det, och de måste få frodas separat. Och det är inte på många platser vi ser det hända, men där det gör det så lyckas man uppnå en mycket bättre och sundare utveckling i sin affär. Ja, eller att separera affären. Jag tror att dels så är det nog så att man ser att man kan dra nytta av sina infrastruktur och sina intäkter på olika sätt. Att finansiera sina investeringar. Vi ser väl dock att tjänsteaffären oftast blockeras av infrastrukturaffären, för du har olika drivkrafter bakom dem. Och att hindra sig att ta det, jag tror att det beror väldigt mycket på vad man har för... Vad har man för erfarenhet och historia i sina bolag? Alltså, är du van att jobba med tjänsteutveckling, så har du väldigt svårt att få ihop din infrastrukturella affär. Och det ser vi på vissa håll. Samtidigt så är du en infrastrukturägare, så är det sällan du lyckas i tjänstesektorn. För det är helt olika dynamiker i det. Så det är helt och hållet beroende på din sammansättning, din struktur och din historia. Och ta det steget som bolag är otroligt järvt och stort. Jag verkligen är respekterade, men man måste också våga ta det. Vi måste våga möta den utveckling och den framtid vi ser nu. Så du säger att egentligen så borde telekomsektorn generellt sett omorganiseras i en infrastrukturdel som jobbar utifrån de förutsättningar som finns för infrastruktur och sen en tjänstedel som jobbar utifrån tjänsteperspektiv. Ja. Absolut. Och det kommer ju in flera saker. Pratar vi idag det uppkopplade samhället, så är ju infrastrukturen absolut en sak. Det kommer vi ju inte bara ha fiber, utan vi har ju även då andra accesstekniker som måste samexistera i vårt samhälle. Men tittar vi på tjänstesidan så produceras ju det av samhället, av sjukhus och vård och omsorg, av skola och utbildning idag. Du har nöjes- och speltjänster som måste samexistera i de här näten. Och det kommer ju inte till bara av att du har en leverantör då, utan det är ju ett myller av leverantörer som ska kunna använda infrastrukturen, accessa den och leverera. Du som kund i andra änden ska också veta, vart hittar jag de här tjänsterna? Så det är ju också ett spel som vi börjar närma oss mer och mer, och på ett bredare sätt tror jag. Där infrastrukturen är en viktig möjliggörare för de här tjänsterna. Det är ju bara egentligen ett färdmedel, det är en väg för det vi egentligen vill göra. Och där tror jag vi måste också bli mycket mer öppna och diskutera över gränserna idag mellan olika infrastrukturer. Vad gör jag idag med mitt konto hemma, med min uppkoppling, och sen när jag går utanför dörren, vem tar vid där? För vi lever uppkopplade idag. Jag kan inte tänka mig något annat sätt i framtiden. Så att de diskussionerna som vi ser hända till exempel nere i Helsingborg, där du har de här stadswifi-näten som komplement till de fasta infrastrukturerna, det är bara början.
Så, men spelar en, om man delar på sin affär så att säga, man har en som har infrastruktur, en del i infrastrukturen och en i tjänsterna. Mm. Spelar det någon roll då vem som äger infrastrukturen? Ja, men det gör det absolut. Och det ställer roll vem som ställer krav på den ägda infrastrukturen och vilka krav vi ställer på den. Det tycker jag är ännu viktigare. Sen om det är ett privat eller publikt ägande, egentligen så vill jag inte lägga alldeles för mycket vikt vid det. Men vi måste vara väldigt noga med vad vi vill uppnå med den ägda infrastrukturen. Och är man inte där så hamnar man oftast inte rätt i tjänstesidan. Väldigt viktigt att ha det klart för sig. Stockholm är ett väldigt tydligt exempel där man hade en tydlig målsättning att det här vill vi uppnå. Och så ser det ju inte ut på alla platser och vi ser ju olika marknadsmisslyckanden. Va? Jag tror att det är otroligt centralt och förankra det också. Rubriken är ju liksom hur, för det här seminariet, hur vi bör näten se ut om 10 år. Mm. Hur bör de se ut? De bör definitivt ha en absolut större grad av transparens och konkurrens. Transparens i den meningen att du ska kunna veta vad är det för tjänst jag köper. Ser det likadant ut överallt? Kan jag nå den kunden jag vill på samma villkor som min konkurrent? Men även tjänstesidan, alltså hur levererar jag tjänster i de här näten? Kan vi svara på de frågorna likadant i hela landet, då har vi en... Då har vi ett vinnande koncept, det är jag helt övertygad om. Tack för att du tog dig tid. Tack.